Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Nu är det dags att gå ner i vikt. Jag ska gå på diet i 61 dagar från den 1 mars till den sista april. Så nu ska vi se vad jag står på för vikt idag. Okej, 111,7 vägde jag. Jag ska däffa i 61 dagar. Första 14 dagarna är planen att jag inte ska ha någon ätardag alls. Sen kommer jag eventuellt ha en ätardag en gång i veckan där jag får äta ett valfritt målmat och sådär. Det kommer bli jävligt tufft, så jag behöver er pepp och liksom peppa mig och hjälp mig så att jag liksom håller mig till det här. Påminner mig jävligt ofta gärna på Instagram och sådär om hur går det på dieten egentligen. Så att jag inte liksom failar, för att jag har så jävla dålig självdisciplin. Men jag ska i alla fall försöka gå ner så mycket som möjligt, och ni kan vara med på den här resan genom att tävla lite. I kommentarsfältet så skriver ni vad ni tror att jag kommer hamna på för slutvikt. Alltså därför i 61 dagar. Vad tror ni jag kommer hamna på? Den som vinner kommer få ett flak Nocco hemskickat till sig. Så kommentera vad ni tror jag kommer gå ner till. Så ja, önskar mig lycka till. Imorgon kör jag igång. 112 pannor. Vad tror ni? Tror ni jag kan gå ner 20 kilo på 2 månader? Ja, då återstår att se. Ha det bra, hej!